julskor. Ja. Men jag tänkte mig kanske någon tomte på en liten bjällra på sidan. Ja, nej. Nej, vi har tyvärr inte det. Tack ändå. Ja, hej, hej bara. Du vet att det är maj, va? Ja. Varför du... Nej, jag har blivit religiös. Nej, men jag funderar lite på vad fan det är för mening med allting, liksom. Jag menar, för dagarna så går vi omkring här och testar skor och annars så ligger jag mest hemma och bara drar en Lacholajban. Lacholajban? Med runkar. Ja, obehagligt smeknamn för det. Lacholajban? Så när du använder sådana uttryck, då fattar man varför du inte har någon tjej. Jo, fast om jag hade haft en tjej så hade jag ju inte behövt dra någon Lacholajban. Då hade vi ju bullybumpat med varandra istället. Men vadå religiös? Vad fan har du en jultröja på det för? Jesus lever. Han dog inte alls på korset. Det där var bara stage, bara för att han var så jävla trött på att alla som satt i rullstol och hade spetälska skulle komma fram och titta. Det fanns inte rullstolar på Jesus tid. Vad satt de handikappade då? Vanliga stolar på marken kanske, jag vet inte. På marken? Det är lite tråkigt att sitta på samma plats hela dagen. Beror på var man sitter, man kan ju sitta på något soft ställe, eller hur? Fan, de har det rätt bra nu för tiden, de handikappade. För de kan liksom rulla runt vart de vill i sin rullstol. Så här. Skitsamma, fortsätt. Ja, nej, han fejkade sin död. Och så stack han till Thailand och chillade. Thailand fanns inte då. Nähä, nu fanns Thailand. Ja, det fanns, men det hette ju inte Thailand. Ja, vad hette det då? Skitsamma, okej. Jesus stack till Thailand. Ja, precis. Och så hängde han i Thailand ett tag tills han kände att nej. Nu börjar jag tröttna på Thailand. Då börjar han spåna på sin comeback. Och då kommer han på den bästa idén. Dra till Nordpolen. Bygga en verkstad där. Och en gång per år på sin födelsedag åka omkring och dela ut presenter till folk som har varit snälla. Fattar du inte? Nej. Jesus och jultomten är samma person. Och vi träffar han varje år. Det är helt sjukt, eller hur? Ja, det är helt sjukt. För du fattar att varken Jesus eller jultomten finns på riktigt, va? Var det så att du menar att Jesus kommer inte till dig på julafton? Nej, Jesus kommer inte till mig på julafton för att jag är inte 5 år gammal nämligen. Då har inte du varit snäll. Då kommer du brinna i helvetet en evig tid. Va? Sikt. Sikt för dig. Fan. Ja, men... Har du hört talas om tandfen då? Nej, han finns inte. Det är Olof Palme. Va? Hur vet du det? Alltså, Palme ville göra ett karriärsbyte utan det skulle bli värsta grejen. Så därför mordet inte utrett. Det var inget mord. Jävlar vad smart. Jag vet. Skitsmart. Ska vi dra och käka eller? Ja, det kan vi göra. Men då kanske man skulle dra ut en tand då och lägga den under kudden. Så kan man ju se om Olof Palme dyker upp. Så kan man ju ta ett kort av honom och sälja det svintut i Aftonbladet. Smart. Någonting. Gör det ikväll. Ja, jag ska få med tand. Ja, ska göra det. Hej. Mjöltantré här. Vi har haft 2 tandtrollar i butiken. Tandfen är röjd. Skicka karies.